Ni kan ställa er en ring runt mig. Ni kan ta 3 meter innanför den ringen. Bara ställa er där. Sprida runt er. Kom igång ytterligare. Jobba upp lite med rörligheten. Så börjar ni härifrån, rakt ut. Härifrån, rakt ut. Varsågoda. Knät uppåt. Inåt där, knät uppåt. Ta en 4-5 på varje ben. Sen gör ni likadant med sträckt, in, sträckt. Så högt upp ni kan, rakt knä. Ja, tar vi lika lång väg tillbaka som fram. Går ni ner, snabba fötter. Lika lång väg tillbaka som fram och så snabba fötter. Yep. Bra, korsar vi lite grann. Korsar vi uppåt, pang, ner, snabba fötter. Korsa, ner. Ordentlig spark, pang, upp och så ner. Kör. Ja, håll. Kan du visa en gång? Visa en gång. Det här är riktigt bra. Rakt ben, högt upp och så snabba fötter. Så här ska det se ut. Jättebra.